Nu ska hon få för att hon har lånat min kamera. Dina! Har du lånat min kamera? Utan att jag har sagt att du fick det! Har du använt min kamera? Nej, mitt huvud. Har jag sagt att du fick använda min kamera? Nej. Kommer du göra det igen? Nej, jag bryr mig inte. Och inte nog med kameran. Min One Piece. Varför regnade det då?